Kan du downa mig? Har du någon kamera kvar eller? Har du någon kamera kvar? Kamera? Ja. Nej, jag är inte väl. Har du någon C4? Ja, kom. Kasta den på mig. På dig? Ja, på mig. Kom. Kasta den på mig bara. Inte spränga den utan så. Upp. Men... Oh my god, inte spränga den. Du sa det så jävla sent. Det var ja, men vad fan tror du? En strip, en i trappen.